Ekka hon en x upphöjt till 2 minus 2ax minus 15a upphöjt till 2 är lika med 0 är given. Med sem a så att ekvationen får roten 40. Så har jag x betyder, 40 betyder x då. Då har vi 40 upphöjt till 2. Sätter med 2, multiplicerar med a, multiplicerar med 40. Sätter med 15a upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi 1600, så tar jag med 8a, 80a menar jag, så tar jag här med 15a upphöjt till 2 är lika med 0. Så om vi dividerar alla med 15, negativ 15 säger jag, så har jag a upphöjt till 2, addera med 80 dividerar med 15, ja, det kan jag inte. Men kanske vi kan dividera det med 5. 80 dividerar med 5 så får vi 16. 16 tredjedelar. Ja. Och sen har vi subtraherar med 1600 dividerar med 15. Och det går inte heller. Så tar vi också med 5. 1600 dividerar med 5 så får vi 320. Tredjedelar. Därför vi har ju förkortat med dividerat båda med 5. Okej? Okay? Så dividerar det med 5. Dividerar det med den här med 5. Även den här med 5. Okej? Okay? Det är därför vi fick 3 där. Är lika med 0. Mm? Då har jag p. Därför det är pk-formell. Andra gals funktion är det. Eller ekvation. Så p är lika med 16 tredjedelar. Och sen Q är lika med negativ 320 tredjedelar. Så har vi A är lika med negativ 16 tredjedelar dividerat med 2. Okay. Plus minus roten ur 16 tredjedelar dividerat med 2. Subtraherar med en negativ 320 tredjedelar. Då har vi 16 tredjedelar dividerar med 2 betyder multiplicerar med en halv. Så har vi det här är ju 1 där och det här är 8. 8 tredjedelar är det. Negativ 8 tredjedelar plus minus roten ur. Och det här också i kvadrat. Så 8 tredjedelar i kvadrat, addera med 320 tredjedelar. Så har vi negativ 8 tredjedelar plus minus. Har vi 64 niondelar plus, om vi förlänger den här med 3, 320 multiplicera med 3, så har vi 960. 960 genom 9. Så har jag A här nu då. Är lika med negativ 8 tredjedelar plus minus roten ur. Då blir det 960 plus 64. Så har vi 1024 genom 9. 1024 roten ur 1024 är det 32. Negativ 8 tredjedelar plus minus 32 genom 3. Så för A1 så får vi negativ 8 minus 32 genom 3. Så har vi 40 genom 3 negativ. Och sen A2 är negativ 8 plus 32 genom 3. Så har vi 24 genom 3 är lika med 6 eller 8 då. Så har vi A1 är negativ 40 genom 3 och A2 är ju 8. Båda dessa gäller att det är roten blir 40.